två kvinnor är inblandade i ett och samma mord. Det är väldigt mycket i det här fallet, det är väldigt, väldigt ovanligt. En stor sökinsats pågår just nu i Vetlanda för att hitta den försvunna 21-åriga kvinnan som har varit försvunnen sedan i söndags. På lördag kvällen och sen mot natten då till söndagen så ska hon ha varit här inne på restaurang Nöjet i centrala Vetlanda. Vi har ju sett människor med neongula Missing People västar nästan över hela den här staden. Och vi kan bekräfta att det är den försvunna kvinnan som anträffats och de anhöriga är underrättade. Kvinnor åtalas nu för mordet på Tove. Både 18-åringen och 20-åringen åtalas för mord och brott mot griftefriden. Det som framkommer är ju att de här kvinnorna, de två misstänkta och Tove, träffades på en utekväll. De umgicks inte innan under kvällen utan de stötte ihop där. Där ska någon typ av bråk då uppstått och därefter har de gått hem till den 20-åriga kvinnans lägenhet. De misstänks då ha strypt ihjäl Tove tillsammans. Min klient bestrider ansvar för mord. Dels då greppet i sig inte kan ha orsakat dödsfallet och dels då hon har saknat uppsåt att döda målsäganden. När det gäller gravfridsbrottet så erkänner min klient gravfridsbrott.